Okej. Vi ska testa de här byxorna med. Som vi fick. Och det var de här. Thunderpants. Ja, det fanns åskmoln där. Men vad gör de här? Antagligen ingenting. Och förresten ska vi inte hitåt. Vi ska till en nej. Vänta. Sa jag level 5 i det senaste avsnittet? Det var fel. Det skulle vara level 6. Nu ska vi till level 7. Men då måste vi till den här realmen, Cloud Cuckoo Land. Var finns den då? Här! För vi gick ju in i hundhuset i början. Ja, precis. Det är den här. Och of course ska vi vara M1. Det här var något som jag inte ville skulle hända, men så hände det ändå. Titta så hemskt det här är. Okej. Justin Fernå, du ska släcka elden. För det är värt det. 6 bränder ska du släcka. Oj, jag tänkte på Legos Undercover. Där man ibland trycker på X för att ta en enemy. Men det går inte här. Hallå, varför går det inte? Gandalf? Åh jävlar. Smält det här guldet, tack. Tack Abraham Lincoln. Okej, Justin, du ska släcka en till eld. Aha, ja, det är den här clownen som ska spruta ut vatten och släcka den elden. Och så är Batman där. Det är bara onödigt. Ding-ding-ding. Så låter det ibland. Vi kan få borra här igenom. Två bränder. Justin, vi behöver din hjälp. Yay. Oh.
Nej, det... Vänta. Va? Vad fan är det här? Det buggar sig. Oj. Nej. Vad fan är det för fel här? Vi vill få bort den här i alla fall. Aj. Först bort med dig. Och sen bort med dig. Det är inget där borta. Okej. Men vi kan väl vara de riktiga vännerna här i Lego-filmen. Nej, vi hade ju en grej till här. En sak som Emmott skulle göra åt tummen. Han skulle komma och hämta ner en till grej. Och möttes av två bränder till som han inte kunde släcka. Fast som nu ska släckas av Justin. Jag vet, han heter inte så som en spelarkaraktär. Men han hette så i bana 13, minns jag. Justin Fernå. Okej. Och här var guld som tummen heller inte kunde smälta. Men nu står Erik här. Och ska göra det. Tummen hittade någonting som svävar i luften. Och han fick den att komma ner. Och kom tillbaka till sina vänner. Han byggde en hiss som hans vänner kunde ta för att komma vidare. En micromanager kom. Men som tur var, lyckades Joel få ner den. Men det kom tre stycken till. Och alla av dem togs även ner av Joel.
Ni kanske tror att de egentligen ville fly härifrån. Men nej, det kunde de inte göra utan att rädda radioapan. Och sen kom den stora fågeln. Han öppnade munnen och åt ett droppskepp som började att närma sig vännerna. Och sen stod han med munnen öppen för att få alla att hoppa in i den. Alla hoppade in. De slutar upp här. Wildstyle och Vitruvius finns inte med här. Utan bara Emmett och Batman. Men radioapan kan ju ändå få det här gjort. Nej, inte bli arg! Och förresten, jag minns att jag sa i storytimen att jag sa till radioapan, ja, du borde bli så arg när du blir arg, som Unikitty blir. Radioapan sa, det kan jag inte. Det är väldigt sällan som radioapan blir arg. Mest blir jag det. Okej. På er med. Bort med er först, annars kan jag inte trolla. Joel! Ta bort den här! Han lyckas. Okej, okay. Oscar, du ska laga Abraham Lincolns rocket. Washington, Adams, Jefferson, you're the 16th president of the United States. Det kan Batman också säga i storytimen. Gjorde han inte i min, men det har han gjort i andra. Vänta, där är en brand. Nu är det tre som vi ska släcka här. Där är en till. Egentligen behöver vi inte använda den där laserkanonen mer. Eller någon sån här som ska släcka elden. Nu har vi Erik för att kunna göra det här. Men vi har ju också brandmannen för att kunna släcka elden där. Assistant Erik, släck den. Nej. Varför sprutar du inte rätt? Jo, så.
är en val, en elefant och en raket. Ska väcka härifrån. Wait. Wow! Vad är det för ljud? Är det så valan låter? Wow! Aha, man ska inte trycka på ben. Bara pilarna. Vi räddar inte Unikirio, tycker jag. Det är den sista branden. Nej. Ser inte så bra. Så. Okej, det går inte att vara Tassas karaktär. Som kan skjuta den här järngrejen. Går bara minifigur här. Men tyvärr så är den här pistolen för dålig. Det måste vara den här. Ja, precis. Den är det. Sådär, min son. Nu har vi alla achievements vi behöver. Okej. Erik! Du ska göra det här. Det går inte att göra landslag i det här spelet som i Lego Batman 2. De två sista tar jag också om dem. Värst var det brinner. Radde! Du kan ta bort hjärnan. Och få oss att komma vidare. Där är vi ute ur banan. Jag skulle hälla upp resten av min Fanta Exotic som fanns kvar. De blir typ överfull.